Hej, det är jag, Kasper. Vi är på rampen, det syns här. Jag vet inte om man hör mig bra, men jag lägger kameran. Så man ser bra. Så man ser bra. Ja, det är roligt. Jag har en mer typ här vid. Förra gången var det bra här vid. Just det. Vänta. Jag vet inte. Så här. Det börjar regna lite. Så. Vi ska bara åka lite så. Den ramla. Filma den. Ja, bra. Så, nu ska jag åka. Det är skit igen. Så, tagglar. Knappen, ringklockan och tack. Nu är det vinter så att säga. Nu är det så absolut. Jag är inte så. Jag är inte så. Det är jävla galet. Kör. Ja, där ramlar han. Inte jag. Det är någon som fiskar bak. Men nej, det var gott. Och nu kan jag prata vanligt. Här. Det var nära. Tacka. Den kan lämna ner på stenar. Hej, det börjar regna. Det börjar regna. Ja. Jag ska ner. Jag ska inte upp. Så här regnar det inte. Gå inte. Det regnar han med. Under. Jag vet inte vad det är.